Ja, hallå. Det här är Simon Hellström, Windows Phone app-utvecklare på PlayStation. Hej. Ja. Och det är min första vlogg. Här är min arbetsplats där jag sitter idag. Sitter lite mer strukturdiagram och sådär. Så här sitter jag då och jobbar med Windows Phone app-utveckling. Och vad vill jag med det här? Jo, jag vill vlogga lite om mitt arbete här på Place to Be och hur kul och fantastiskt det är. Då var ju Place to Be. Jo, det är en app som kommer att släppas på iOS, Android och Windows Phone. Yeah! Så, jag fick Windows Phone. Just det jag älskar mest just nu. Och det är Windows Phone. Och jag fick utveckla en app och det ser fantastiskt kul. Det var så roligt så. Trevliga medarbetare. Jättetrevlig ledning. Jättetrevliga liksom, människor som har med Place to Be att göra. Och så här ser min balkong ut just nu. Lite tradigt sådär, men det funkar. Japp. Ja, alltså jag har ju då börjat på det här företaget sen cirka en månad tillbaka. Och det känns jäkligt kul. Jag har ju gjort mycket där. Strukturdiagram där. Och det känns helt awesome att få vara en del av Place to Be. Så jag tycker ni alla som längtar tills appen släpps bara ska komma in och likea, Facebooka och liksom twittra, whatever. It is the future. This is Place to Be.